Hej hej och välkomna till ett till vlogg. Idag ska vi åka till Bergslussar och gud en fläck här. Och gå på loppis. Eller Mange? Du vill inte vara med va? Nej. Mange är lite kamerasjuk. Så då kör vi. Eller vad gör du? Alissa. Hej. Nej, Bella. Du filmar inte det där va? Nej. Du håller på att ramla. Tigarhundarna. Bella kör Sada Ice. Talk to the hand. Får jag lära dig att säga till killar? De är intresserade av dig. Talk to the hand.
Ta till det här. Hon lär sig snabbt. Ta till det här.